Nu kommer Västerviks kulturskola. Ja. Välkomna in på scenen här. Med föräldrar. Jag här nu för en kamera där, så jag har sagt åt dem att le nu jättemycket där. Kommer ut på YouTube så här, vi känner hela världen. Nu är det Petter Dufva som vi har tränat, de har tränat varenda måndag flitigt för de här.